Hej, välkommen tillbaka igen Det här är Nick Agriem, jag ska gå igenom parentes multiplikation Det betyder att jag har två termer Så. A plus B och sen C plus D Där. Vi kan härleva, vad blir det, produkten på den här? Det är den som vi ska härleda här Vi tänker på den här orangea som A Alltså längden på den är A. Och den här är ju B. Alltså B. Och uh, Höjden på den orangea tänker vi som C. C. Så orgeln på den här orangea är ju AC. Och den här ljusgröna är ju BC. Och om vi tänker den här som är D då Alltså D där. Så arean på den här röda eller mörk orange just röd. Det är ju AD. D Och här är det ju B D Så om jag skulle leta efter arjan på den här hela triangeln, alltså alla de här fyra rutorna där då har jag, orient på den här är ju AC, addera med BC, addera med AD, D. A med BD. Om man tänker på hur började det så har vi basen är ju A plus B multiplicerar med höjden, det är ju, höjden är ju C plus D det betyder att om jag har produkten på den här A plus B i parentes och sen C plus D i parentes är det ju AC plus BC plus AD plus BD. Det här är ju bara härledning. Men hur man gör det i principen då i praktiken så man multiplicerar in den första termen här till båda termer där. Så har vi AC och därmed A D. så ser du att du har AC och AD där. Och den här B multiplicerar in till båda då. Så har du A där med BC A där med B D. Då har du BC där och B D. Vi tar några exempel då. Här. Så har vi X vi multiplicerar in till båda. Så har vi 3 X om du vill X3, men det låter inte så bra, men 3X är det. Eh, x multiplicerat med 3 är samma som 3 multiplicerat med X. Okay. Addera med X upphöjt till 2 och sen den här multiplicerar vi in så har vi addera med 21 addera med 7X. Okej. Okay. Och så kan vi förenkla. Då ser du att vi har X upphöjt till 2 det är att, att börja med den som är högsta exponenten. Sen vi har 3 och 7 där. Så har vi 10x och därmed 21. Så i princip ser det ut så där. Allting. Vi tittar på den här då. Då har vi 15x upphöjt till 2. Och sen 3x. Och den may boda, saruyi adarame sugar x, adarame at 4. okay, so femton x of 0.4, usan 3x, we yar sugar x, usan 4. kandi for engla, femton x of 0.4, adarame at sugar 3x, adarame at 4. Okay, vi fortsätter, här så x igen med x och sen x med 3 så här har vi x upphöjt till 2 och sen vi har negativ 3 så vi har negativ 3x. Sen vi har 5x och sen negativ 5x och sen vi har 5 multiplicerat med negativ 3 är negativ 15. Och då förenklar vi x upphöjt till 2 vad blir den här nu då? så Addera med 2x. Så det här med 15. Mer exempel. Den. X då multiplicerar med 4. Vi börjar med den. Så har vi 4x. Och sen x multiplicerar med negativ x. Så det här negativ x och 7 till 2. Och 8. Multiplicera med negativ 4 är negativ 8 Multiplicera med 4 är negativ 32 och Sen har vi negativ 8 Multiplicera med negativ 1x är positiv 8x Då har vi eh, 4 och 8 det är 12x Subtrahera med x och 72 Subtrahera med 32 okay. Another example. Oish, by for example, okay, we titar we hard then or then, so have we femton x of 4 or fool. fem x med negative 4i. So we negative 2i x i. So then then or then so we negative 3i 3x e So then the sista ader med 4 i upphovsdel 2. Jag bara gör så. Då har vi 15 x upphovsdel 2. Vi har ju x och y bägge två där så har vi negativ 23 e. Så de här, de här är, har samma eh, variabel x och y x och y bägge två. Så vi kan addera dem. Och sen 4 y upphovsdel 2. Och här är ganska lång. Vi får se. Ja, oh, det här är ju där. Okej. Okay. Vi förenklar enklar. Vi börjar. Helt enkelt. Den här med båda. Då har vi eh, oh, det för nära. Vi gör så här. Så. Så har vi tre, nej 6x. 6x upp till två och sen negativ 15x. Alltså vi har negativ 5 där. Och sen ser du att du har negativ där. Jag ska inte tänka på negativ just nu. Men jag, sätter in, äh, jag multiplicerar in äh, parenteserna först. Så x gånger x så har vi x upphöjt till 2. x, x äh, multiplicerat med negativ 1 som är negativ x. Och sen 8 multiplicerat med x så är 8x. Sen har vi negativ 8. Där är det klart med den. Och sen har vi 2 där. Jag ska inte tänka på 2 än så länge. Men jag, jag ska multiplicera de här parenteserna. Den multiplicerar med den. 2,5 gånger 4 här är ju 10 och sen vi har vi X. 10X. Och sen med den. Så det här är med 2,5x uppe till två. Oj, det räcker inte. så Jag måste få bort parentesen där. Eh, nej, förlåt. Rita. Och sen den här med det. Eh, negativ 1 gånger 4 så har vi 4 negativ 4 och sen negativ 1 multiplicerad negativ x negativ x är positiv -x, x. Så jag bara titta om ni har gjort rätt. Det är jättemånga tal så det är därför Okej, okay, så har vi... Jag förnärar igen. Så 6x upphöjt till 2 så tar vi 15x. Sen har vi negativ före så har vi, vi multiplicerar in dem till varenda. Så vi har negativ X och till 2 adderar med X subtraherar med 8X adderar med 8 Okej, okay. negativ blir positiv, positiv blir negativ. Addera okay. med 20X och sen vad har vi nu? Subterrar med 5X och till 2 och sen subtraherar med 4 det blir 8 då och sen plus 2x. Nu kan vi titta på alla med x till 2. Då har vi den och den och den är 0. Nu ser jag det, den är 0. Och sen vi har allting med x. Vi har negativ 15 där, negativ 8, Här är ju negativ 23. Och sen vi har eh, 20x där och sen vi har 2x där så negativ 3 plus 2x är ju negativ x. Och det är bara de som är siffrorna då. 8 och 8 där. Och det är 0. Där är 0. Ah, nej, jag ser att det finns, jag har inte sett det där x där. Förlåt mig. Eh. Men 8 i alla fall är 0. Så negativ 15 plus x negativ 14 minus 8 negativ 22. Och sen vi har 22, ah, det här är noll. Allihopa är noll. Lite onödigt arbete. Men så är det ju. Det är noll. B, det är kanske lite uh, mycket komplicerade än ett B att förenkla och tryck då. Men det här kommer du att jobba mycket i den här boken så det är lika bra att lära sig hur man förenklar i sidan 21 till 24 alltså 1079 uppgifter, 1079 till 1096. Och lycka till! Det finns facit och du får hjälp av din lärare och jag och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra!